Nu kör vi så. Udde. Seriöst satt du. Udde, reaction. Udde. Jävlar, jag är för fet för att gå till McDonalds. Jag måste beställa hem. Vad fan händer? Yo, chicken McWings, yo. That's not time, faker clips. UAV recon coming by. Red of time. Åh jävlar! Boom! FAN! Var han? Du dum i huvudet! Han satt det. Var? Oj, oj, oj! Boom! Efterblivna unge! Kill Danny, Willy G!